I den här filmen ska jag berätta om kol. Kol är ett viktigt grundämne eftersom det finns i alla levande organismer. Men det finns också i alla möjliga andra sammanhang. Och ganska speciellt är det. Om vi tittar här i periodiska systemet så kan vi se att vi har kol här i grupp 14. Det innebär alltså att kol har 4 valenselektroner. 4 valenselektroner är för mycket att ge bort för att få full oktett. Och det är för lite, man kan liksom inte ta upp 4 elektroner till för att få full oktett. Så kol bildar inga joner. Men kol kan bilda kovalenta bindningar. Och det ska jag prata om i den här filmen. Så viktigt är de här 4 valenselektronerna. Så max kan ju ett ämne bilda trippelbindningar, alltså att dela på 3 stycken elektronpar. Så kol kan inte heller bilda 2 atomiga molekyler, utan här har vi större strukturer. De här större strukturerna finns i ett antal olika sorter. Man kallar dem för allotroper. Jag skriver en liten ordförklaring här i sidan. Allotroper är olika varianter där det är samma grundämne som ingår. Ett exempel är syre. Syre förekommer i luften som syrgas, O2. Men det förekommer också molekyler där 3 stycken syreatomer sitter ihop. Och de här 3, det är inte syrgas längre, den har inte samma egenskaper, utan det här är en egen typ av molekyl. Det här är ozon. Det finns ju också i atmosfären, men i ganska liten grad här nere vid jorden. Så de här 2 är allotroper av syre. Kol har ett antal allotroper. Här har vi dem, jag tänker skriva om några av dem. Den vanligaste allotropen är så kallat amorft kol. Nu kommer vi till begrepp igen, jag kommer med begreppsförklaring strax. Men amorf betyder, man kan säga, oordnad. Då har vi ingen specifik struktur. Och som vi ser här, de här kolatomerna, de sitter ihop lite oordnat. De andra varianterna, grafit, diamant, fulleren, nanorör och grafen, det är allotroper som har mer ordnade strukturer. Och om det är väldigt välordnat så kallar man det kristallint. Då bildas det kristaller. Diamant är ett exempel på ett kristallint ämne. Och även många jonföreningar där jonerna sitter väldigt regelbundet i mönster. De är ju också kristallina. Så amorf. Då är det oordnat ihopsatt. Men om den är kristallin, då är det ett mönster. Och vi får också kristaller. När det gäller kol, så det här amorfa kolet, det är det vanligast förekommande.
Och det är sånt här kol som man hittar i naturen, stenkol, kol som inte har tryckts ihop till kristaller utan istället bara sitter ihop, kolatomer som sitter ihop oregelbundet. Det är sånt man till exempel förbränner för att få energi. Men jag tänkte gå in lite mer på de andra allotroperna, framförallt diamant och grafit. Diamant är speciellt, det är ett speciellt ämne för att det är ett av världens hårdaste ämnen. Och det man kan se på diamant är, om vi tittar på den här modellen, att i diamant så binder varje kolatom till fyra andra kolatomer i en sån här tetraederform. Alltså, vi har en fyrsidig form här. Och det gör att det blir väldigt, väldigt stabilt eftersom varje bindning innehåller ett elektronpar. Varje bindning är en kovalent bindning. Kovalenta bindningar är starka. Och de här kovalenta bindningarna är så långt ifrån varandra som möjligt. Och så får vi också en väldigt regelbunden kristallin struktur. Så. Varje kol binder till fyra andra kol med kovalent bindning. Det innebär att strukturen är tetraedrisk. Och kristallin. Den här regelbundenheten och de väldigt starka kovalenta bindningarna gör att diamant är mycket hårt. Diamant är faktiskt så hårt så att för att slipa diamanter så använder man andra diamanter. Och diamant används ju också till exempel borrhuvuden i tandläkarborrar eller industrin till sågar. Man behöver borra eller såga eller skära i väldigt hårda material. Då använder man diamant. Samtidigt så är ju diamant väldigt vackert, används i smycken. Och det är ju för den väldigt, väldigt jämna kristallina strukturen som ger den här diamantkristallen. Om vi tittar på egenskaper så förutom att det är mycket hårt så har det dålig elektrisk ledningsförmåga. Det är alltså en isolator. Men det handlar ju om att inga elektriska partiklar kan röra sig i diamantstrukturen. Men det leder värme bra. Eftersom den här strukturen är så himla regelbunden, så om en atom börjar vibrera, vilket ju i realiteten är värme, rörelse i partiklar, så kommer den här rörelsen lätt att fortplanta sig i diamanten. Så den har bra värmeledningsförmåga. Det var lite om diamant. Då tänkte jag att jag ska prata lite grann om grafit, som också är en viktig allotrop av kol. Till skillnad från diamant så i grafit sitter kolatomerna så här i skikt. Så här har vi ett skikt av kolatomer, här har vi ett skikt och här har vi ett skikt. Inom skiktet så har vi starka kovalenta bindningar. Om vi till exempel tittar på den här kolatomen så har den starka bindningar till tre andra kol. Och det har alla kolatomer i grafit.
Så vi har kolatomer i skikt. Varje atom binder med kovalent bindning till tre andra. Effekten här blir ju, om jag nu tar ett exempel på en liten del av molekylen, att den här kolatomen, den har ju precis som alla kol, fyra valenselektroner. Av de fyra så ingår tre stycken i bindning. Men för att kol ska få oktettregeln uppfylld, full yttersta energinivå, så behöver den ju ett elektronpar till. Alltså åtta vill den ju ha. Här har den ju bara sex stycken. 2, 4, 6. Då är det så att varje kolatom här har en extra elektron, en extra valenselektron. Jag representerar det med en liten elektron här och en här och en här. Och om vi fortsätter varvet runt, de sitter i sån här hexagonal struktur. Alltså sex kol i varje. Så kommer alla de här elektronerna som är här, som jag representerar med små elektroner. De är rörliga i hela den här ringen och faktiskt i hela skiktet. Så vi har ett elektronmoln över och runt och under hela skiktet. De här elektronerna som är rörliga kallas för delokaliserade. Så, den fjärde elektronen från varje kolatom ingår i ett elektronmoln som omger hela skiktet. Och kan röra sig fritt där. Den här elektronen är alltså delokaliserad. Om någonting är lokaliserat, då vet man ju var den finns, vilken lokal den befinner sig i. Delokaliserad, då är den alltså inte lokaliserad. Vi vet inte var den fjärde elektronen är. Den är någonstans i elektronmolnet. Om vi då tittar här på grafit, så är den liksom någonstans i skiktet. Mellan skikten här så har vi svaga bindningar. Men eftersom vi har fria elektroner som rör sig, så innebär det att vi har bra elektrisk ledningsförmåga i skiktet. Men inte mellan skikten, för att de här elektronerna kan inte röra sig mellan skikten. Så bra ledningsförmåga inom skiktet. Skikten hålls samman med svaga krafter.
Grafit förekommer bland annat i sånt här kol som man använder för att rita. Och man har det i blyerts, alltså som vi använder i blyertspennan. Och det man gör när man använder en blyertspenna är ju att man gnider av lite skikt. Och så lägger sig de skikten på pappret och så har man då använt den här effekten som grafit har. Jag tänkte också visa att en blyertspenna faktiskt leder ström. Här har jag en liten fläkt och ett batteri. Och så sätter jag fast min sladd här i den ena delen av batteriet. Och här då ser vi att fläkten snurrar när jag låter strömmen gå genom blyertspennan. Och det är för att vi har ledningsförmåga. De här elektronerna rör sig i grafiten i blyertspennan. Blyerts innehåller inte bara grafit utan även andra ämnen som ger det stabilitet. Om man har en stor andel grafit så blir pennan väldigt, väldigt mjuk. Eftersom grafit då är mjukt. Det är ju det här att det hålls samman med svaga krafter som gör att det är mjukt. Till skillnad från diamant som är väldigt hårt. Så de här två typerna, allotroperna av kol, är ganska så olika. Det här är ju då de två huvudtyperna, men jag vill absolut nämna ett par till. En allotrop som upptäcktes på 90-talet är fullerenerna. Här har vi till exempel Buckminster fulleren. Den här molekylen som man kan se här, här ser vi att varje kol, det kan inte synas så tydligt, men varje kol här binder till tre andra kolatomer, precis som i grafit. Det innebär alltså att även här finns det lokaliserade elektroner som rör sig över den här bollen av kol, eller klotet. Och formen i Buckminsterfulleren är exakt som sömmarna i en sån här klassisk fotboll. Så här ser vi att om vi hade haft en kolatom i varje hörna här så får vi den här strukturen. Så det här förekommer både såna här sexkanter, hexagonalt, precis som i grafit, men också en del såna här femhörningar. Och som sagt, här är då totalt 60 stycken kolatom. När det gäller fler såna här allotroper, så förutom fullerenen här, så har vi också nanorör. Och såna här kolnanorör, här har vi också en ledningsförmåga över skiktet i röret. Och därför så kan man använda det i datorer. Och de här datorerna kan ju då bli väldigt små. Den sista allotropen av kol som jag ska prata om är grafen. Grafen gav, eller upptäckten av grafen gav Nobelpriset för några år sedan. Det de gjorde, som upptäckte grafen och tog fram användningsområde för det, de använde tejp. Så de tog en tejpbit och drog av ett skikt av bly från en blyertspenna. Och sen så tog de det mot en ny tejpbit och mot en ny tejpbit och så vidare. Tills man hade dragit av så många skikt så att de bara hade ett skikt kvar. Alltså ett skikt av grafit är grafen. Fördelen här är att det är ett väldigt hållbart material. De här bindningarna är väldigt starka. Fast det bara är en atom tjockt. Här har vi då grafen. Det är samtidigt ganska så känsligt såklart. Men i till exempel datorer så kan man tänka sig att använda grafen. Där vi har en yta som leder ström. Vilket kan vara väldigt användbart. Så om man ska lägga till här i anteckningarna så ska man såklart skriva upp förutom det då amorfa kolet, diamant och grafit. Så har vi också fullerener, kolnanorör och grafen. Som då är ytterligare allotroper av kol.